Åh, jag knullar honom. Varför är vi bättre än dem på LC? Planta. Jag vet inte, vem det är jag som har bomben? Planta. Jag bor. Allting är ett jävla mission i det här alltså. Ja alltså det är så jävla fucking läskigt. Vad fan det? Ja, det är någon här i köket. Jag har en, jag dyker. I köket? Men i kök. Och du sitter såhär lök... Karl! Ja! LSD gör en på riktigt spel, alltså... Alltså du fattar inte typ bra. Jag one-digade dem där. Nej, jag kan fan inte spela. Nej, hur fucking klatschade jag första rundan? Alltså...